Kejsar Franz Josef av dubbelmonarkin Österrike-Ungern var inte road av förändringar. Nya idéer inom konst, vetenskap, filosofi och politik lyckades ändå göra sig gällande i hans rike. Det fjärde programmet i Utbildningsradions distanskurs Idéhistoria handlar om sekelskiftets Wien. I sekelskiftet 1900 är Wien en plats där många nya idéer konkurrerar med de gamla föreställningarna inom konst, vetenskap, filosofi och politik. Ich wohne seit 80 Jahren seit meiner Geburt in Wien. Kaiser Franz Josef und das Haus Habsburg sind für mich ein Begriff, der von Wien und Österreich nicht wegzudenken ist. Sekelskiftet är det Habsburgska kungahusets tid. Kejsar Franz Josef har suttit vid makten i över 50 år och han är symbolen för rikets politiska stabilitet. Er hat aus Wien eine Großstadt gemacht, dadurch, dass er die Vororte und Vorstädte mit dem Zentralgebiet Wiens, mit dem ersten Bezirk, verbunden hat und dazu musste er die Mauern niederreißen lassen und den Graben, der um den ersten Bezirk herum angelegt war, zu schütten lassen. Wien är huvudstaden i dubbelmonarkin Österrike-Ungern. Ett rike som sträcker sig från Prag i norr till Milano i söder och från Alperna till ryska gränsen. År 1900 var det inte många som kunde förutse att första världskriget skulle upplösa det mäktiga riket i en mängd små nationer och att Wien skulle förlora sin glansfulla position. Wie finden Sie Wien? Ich finde, es ist eine sehr schöne alte Stadt mit viel Kultur, vor allem mit den Gebäuden von Kaiser Franz Josef und mit den Habsburgern. Ja, es ist sehr schön hier. Ferdinando, Germani, Boemia, Ungherese, Boemia. Spåren av den habsburgska tiden lockar fortfarande många turister till Wien. Men det var helt andra orsaker som fick Europas konstnärer och intellektuella att söka sig hit vid sekelskiftet. Under medeltiden ökar Wiens betydelse. År 1553 blir Wien Habsburgarnas residens och huvudstad. I den medeltida stadskärnan ligger Stefansdomen, byggd under 1300-talet. Thank you.
I gatorna runt Stefansdomen ligger barockpalats som sedan 1600-talet varit adelns bostäder. Kyrkan, adeln och militären är hörnstenarna i den habsburgska stormakten. Den nya tiden gör sitt intåg i Wien i samband med industrialiseringen på 1860-talet. Ångloket, en av 1800-talets viktigaste uppfinningar, fraktar människor och varor till Wien och staden omvandlas från ett feodalt maktcentrum till en modern industristad. Industrier växer upp i stadens utkanter och arbetare söker sig till Wien från alla delar av riket. Industrins genombrott förändrar den sociala strukturen. Wien får två nya samhällsgrupper, en arbetarklass och ett industriborgarskap. Adeln och ämbetsmännen tvingas nu att anpassa sig och ta hänsyn till de två nya grupperna i samhället. Kampen för demokratiska fri- och rättigheter leder till 1848 års revolution. Studenter och lärare från universitetet deltar i kampen. Upproret slås tillbaka. För att förebygga nya uppror stänger militären universitetet och splittrar universitetets verksamhet. Undervisningen får bedrivas på flera olika platser i Wiens ytterområden. Det är en i längden ohållbar situation. Wien måste få ett nytt universitet. Då uppstår problemet, var ska universitetet ligga? Konservativa krafter föreslår att det ska inrymmas i byggnader kring votivkyrkan och att det ska utformas i gotisk stil. Med stil och läge vill de konservativa markera att universitetet ska vara underordnat kyrkan, som är den sammanhållande kraften i den habsburgska monarkin. Liberalerna vill däremot ha en självständig byggnad i renässansstil. För renässansen är den tid då vetenskapen gör sig fri från religionen. Strax innan sekelskiftet står byggnaden klar. I stil och läge markerar den en seger för de liberala grupperna. Inom politiken blir kampen om allmän rösträtt en av de största frågorna. De liberala grupperingarna som dominerar parlamentet under 1870-talet vill inte utvidga rösträtten. De anser att vanliga människor är allt för obildade och okunniga för det ansvar som rösträtten innebär. Arbetsförhållandena är svåra och även barn arbetar inom industrin. Die Arbeiter wurden in jeder Hinsicht ausgenutzt. Sie mussten oft bis zu 14 Stunden im Tag arbeiten, bei sehr geringer Entlohnung, und die Behausungen waren menschenunmöglich. Industrialiseringen för med sig en period av ekonomisk uppgång, och många tror att alla problem som uppstått genom industrialiseringen ska kunna lösas. Så kommer börskraschen år 1873. Många företag går i konkurs och människor ställs utan arbete. I början av 1890-talet bildas två nya partier som båda försöker lösa den sociala frågan. Det kristsociala partiet och det socialdemokratiska partiet. De två nya partierna är de första masspartierna i modern mening. Socialdemokraternas ledare är Viktor Adler. Politiken förs ut från de politiska klubbarna till gator och arbetsplatser och partierna formar sig kring ett partiprogram där man talar om hur man vill förändra samhället.
År 1897 blir det kristsociala partiets ledare Karl Lueger borgmästare i Wien. Under Luegers ledning får Wien bland annat allmänna skolor och sjukhus. Och flera parker. Utspisningsställen inrättas där fattiga barn kan få fria måltider. Men Luegers socialpolitik är i grunden konservativ. Rangordningen av de olika grupperna i samhället är mycket stark. Under Viktor Adlers ledning organiserar det socialdemokratiska partiet stora delar av Wiens arbetarklass. Hans parti försöker lösa den sociala frågan genom att på lång sikt föra över produktionen i folkets ägo och på så sätt upphäva all ojämlikhet. Strejker, massmöten och demonstrationer blir viktiga påtryckningsmedel. År 1907 införs allmän rösträtt, men bara för män. Parlamentsbyggnaden öppnas för alla befolkningsgrupper i Wien. Folket tar plats vid Ringstrasse. Ringstrasse representerar inte längre enbart de bildade och rika. Vad är då Ringstrasse? Den här kartan från 1850-talet visar den medeltida stadskärnan. Under den ekonomiska uppgången i mitten av 1800-talet strömmar människor till Wien och det uppstår en stor bostadsbrist. År 1857 beslutar därför kejsar Franz Josef att muren runt stadskärnan ska rivas. Den gröna ringen på kartan visar det område som nu blir fritt för bebyggelse. Det är det så kallade Ringstrasse-området. An dieser Straße findet man diese vielen interessanten Neubauten, die Kaiser Franz Josef bauen ließ. Och byggnaderna uppförs under 1880-talet och de visar oss en helt ny sida av Wien, den borgerliga offentligheten. Här är operan. Das Wiener Konzerthaus, konserthuset. Konsthistoriska och naturhistoriska museerna. Teatern. I de här byggnaderna kan det nya industriborgarskapet beblanda sig med den gamla aristokratin. Även om ståndsskillnaderna inte är utplånade så kan den nya överklassen, det vill säga industriborgarskapet, förena sig med den gamla i en gemensam estetisk kultur. Vid Ringstrasse ligger också universitetet. Och parlamentet. Alla de här praktfulla byggnaderna har uppförts med pengar från det nya industriborgarskapet. Rika borgare köper också tomter vid Ringstrasse, där de låter uppföra bostadshus åt sig själva. Till det yttre påminner borgarskapets hus ofta om de palats som adeln tidigare låtit bygga. Borgarklassen försöker imitera den gamla aristokratin.
Vid sekelskiftet är Ringstrasse endast några år gammal och ändå representerar den inte det moderna. Den nya arkitekturen, den nya konsten, psykoanalysen, alla de strömningar som gör sekelskiftet till en symbol för det moderna växer fram som en kritik mot Ringstrasse. Kritiken riktar sig också mot invånarna i området, industriborgarskapet och deras smak, livsstil och ideal. En som häftigt kritiserar byggnaderna vid Ringstrasse är periodens mest radikale vinarkitekt Adolf Loos. Det han framförallt kritiserar är att fasaderna hämtat sin utsmyckning från tidigare epokers arkitekturspråk. De offentliga byggnaderna har utformats i olika historiska stilar. Anledningen till det var att visa ändamålet med byggnaden. Universitetet är byggt i renässansstil eftersom renässansen ansågs vara tiden för den moderna vetenskapens födelse. Rådhuset har hämtat sin utsmyckning från gotiken för att återknyta till medeltiden då Wien var en självstyrande stad. Parlamentsbyggnaden är utförd i klassisk grekisk stil för att föra tankarna till demokratins födelse i det antika Grekland. Vanan att klä byggnader i olika historiska stilar är allmänt utbredd under det sena 1880-talet. Det gäller också de exklusivare bostadshusen. Alla de här utsmyckningarna anser Loos vara uttryck för ett samhälle som inte vill se verkligheten som den är. Samhället döljer verkligheten bakom påklistrade dekorationer. Loos vill inte delta i en så omoralisk handling. Han ritar istället hus med fasader som saknar varje form av utsmyckning och han föregriper därmed funktionalismen. Här är det kejserliga palatset Hofburg med all den överdådiga barock som vi förbinder med det kejserliga Wien. Mitt emot Hofburg ligger Wiens en gång mest utskällda hus. Det sägs att kejsar Franz Josef blev så upprörd över huset utan ögonbryn, att han vände bort huvudet för att slippa se det när han åkte in i Hofburg. Trots starka protester från press, politiker och upprörda vinare får Loos uppföra det här huset. Och det gör han 1910. Gammalt och nytt ställs mot varandra. Vi kan se det som en symbol för sammanstötningen mellan olika idéer som äger rum i sekelskiftets Wien. Kritiken av Ringstrasse gäller inte bara arkitekturen utan också den livsstil som råder där. De intellektuella i sekelskiftets Wien befinner sig i en identitetskris och söker efter nya uttrycksformer. På kaféerna träffas konstnärer, författare, musiker, politiker och vetenskapsmän. Inte bara för att äta och dricka, utan också för att diskutera och arbeta. Den mest ansedda tidningen i sekelskiftets Wien är Die Neue Freie Presse. En liberalt färgad tidning som framförallt tar vara på den övre borgarklassens intressen. Det vill säga de som bor vid Ringstrasse. Journalisten Karl Kraus ägnar mycket tid åt att kritisera det som skrivs i den tidningen. Han är mycket kritisk mot pressens språk överhuvudtaget. Orden används inte för att beskriva verkligheten som den är, utan för att imponera, kokettera och dölja. Han kritiserar också den censur som all press underkastas i sekelskiftets Wien. Andra välkända kritiker från den tiden är Ludwig Wittgenstein, som kritiserar filosofin. Arnold Schönberg, som försöker ge musiken ett nytt språk. Schönberg, ich habe mit neuen
Kunstrichtungen. Keinen Kontakt gesucht und auch keinen gehabt, weil mir als Mensch, der in der Vergangenheit gelebt hat, das Neue widersprochen hat. Ist das typisch wienerisch? Möchte ich nicht sagen. Es gibt in Wien auch Anhänger, die auf die andere Seite tendieren, denen das Alte verzopft wirkt und die auf das Neue sich stürzen. Enligt kulturen vid Ringstrasse bör musiken tjusa, ett drama roa och en målning behaga. Mot den uppfattningen reagerar många konstnärer. Gustav Klimt, en av Wiens ledande unga konstnärer, får i uppdrag av universitetet att göra en målning som ska föreställa filosofin på temat förnuftets seger över mörkret. Klimt ger i sin målning en helt annan bild av filosofin. Förnuftet har här ingen kraft att genomtränga tillvarons mörker. Professorerna kräver att målningen ska refuseras. Klimt har förolämpat tidens föreställning om förnuft och bildning och uppfattningen om god konst. Klimt hat meines Wissens nach eine Richtung in der Kunst beschritten, die mir widersprochen hat. Darum habe ich für Klimt nie Interesse gezeigt. Warum ist das? Naja, wie gesagt, weil ich ein konservativ eingestellter Mensch bin, der an dem Alten hängt. Med Gustav Klimt i spetsen bryter en grupp konstnärer mot det traditionella akademiska måleriet. Det är de så kallade secessionisterna och året är 1897. Gruppens valspråk är åt tiden dess konst och konsten dess frihet. Deras byggnad bildar ramen kring vinkonstens moderna genombrott på 1890-talet och den är ett av dåtidens mest berömda hus. En jugendklassiker. Den förgyllda kupolen har gett byggnaden ett mera folkligt namn istället för det officiella, som är secessionsbyggnaden. Wie sie das gebaut haben, da haben die alten Wiener gesagt, das ist zum goldenen Grathappel. Secessionisterna anser att konsten ska behandla det väsentligaste i kulturen. Kulturens uppgift är inte att behaga utan att ställa människan inför hennes egen situation i tillvaron. Pallas Athena, målad av Gustav Klimt, är gruppens beskyddarinna. Medusan räcker ut tungan mot de konservativa kritikerna som inte vill acceptera den nya konsten. Nuda Veritas, den nakna sanningen, håller upp en spegel. Konsten ska vara en spegel där den moderna människan ska upptäcka sin sanna natur. Vad finns då i sanningens spegel? Det tema som mest fängslar de nya konstnärerna är sexualiteten. Erotiska motiv fanns också i den tidigare konsten och i salongslivet. Hans Mackart målade nakna kvinnor som lättjefullt visar sina behag, men sexualiteten är här tyglad av förnuft och god smak. Den är endast avsedd som en behaglig kittling. Den sexualitet som framställs av de nya konstnärerna har en helt annan karaktär. Hos Egon Schiele är det inte längre det erotiskt kittlande eller kvinnans fägring som är motivet, utan det är en sexualitet som är hotande, självförstörande eller förtvivlad. Ofta förknippas sexualiteten med död och undergång. En smygande dödlig sjukdom kan bli det pris man får betala för en kärleksstund. Sexualitet och destruktivitet uppfattades av många i tiden som kvinnliga egenskaper. Den bilden av kvinnan gäller däremot inte kvinnan i den fina världen vid Ringstrasse. Hon representerar istället bildning, förfining och god smak. Den fina världens kvinnor sitter fast i en konvention som inte tillåter dem några sexuella känslor överhuvudtaget.
Det är bland dessa kvinnor som Sigmund Freud finner många av sina patienter. Bergkasse 19, Freuds adress i Wien. Hit kom människor som var offer för en inre konflikt som de inte kunde lösa. De hade därför utvecklat en neuros. Med publiceringen av Die Traumdeutung, drömtydning, år 1900 trädde Freud definitivt fram som nyskapare inom psykiatri och psykologi. Människan styrs enligt Freud av drifter, framförallt sexualdrifter som Freud kallar libido. Drifter som rör sig på det omedvetna planet. Individen bygger upp kontrollerande krafter. Sexualdrifterna måste tyglas, annars kommer de i motsättning till samhället och till självbevarelsedriften. Om bortträngningen av känslor blir allt för stark skapas ett spänningstillstånd. Ett tillstånd som enligt Freud utvecklas till en neuros. Genom att analysera patientens drömmar och associationer anser sig Freud kunna blottlägga känslor och minnen. Det gäller då sådana känslor och minnen som patienten försöker tränga undan med sina kontrollerande krafter. Freud säger, när patienten blir medveten om sitt känsloliv så kommer även de neurotiska symptomen att försvinna. Människan styrs av dunkla krafter som man inte kan kontrollera. I det århundradet wurde ja Wien faktiskt erst zu diesem zu dieser Stadt, die es jetzt darstellt, eben durch das Niederreißen der Mauern, durch das Zuschütten des Grabens und durch die Errichtung dieser Ringstraße und der Neubauten, die jetzt entlang der Ringstraße aufgebaut wurden. Eine Großstadt. Ja, zweifellos.